Och faktiskt är det så att även nästa film utspelar sig under midsommarhelgen. Den heter Den längsta dagen, är regisserad av Jonas Silberg Augustsén och biopremiären är ännu inte fastlagd. No hän on saatto. Hän on sitten armotonta. Ja ihan iltaan asti. Mikä toi on? Voi voi, uusi uljas maailma. Puun halaajat on niinku sääskiä. Hyödynnettiin kaikki luvut. Mitä tapahtui? Yhtäkkiä kaikki hirvet muuttivat kulkureittiä vai mitä? Kuka on ottanut suoja-aidan pois? Jokuhan saattaa vielä pudota siihen, tajuatko? Sä et ikinä hymyile enää. Kai mua hymyilyttää, jos joku on hauskaa. Onnea, Johan! Miltä tuntuu? Ja mikä? Eläke. Tuleeko ikävä? Haloo! Elämä ilman tuskaa on vailla merkitystä. Ab main tumhe bataunga ki kya cheez hai. Alltså en film gjord på ett av Sveriges fem minoritetsspråk, i det här fallet finska. Jonas Silberg Augustsén, välkommen. Bianca Kronlöf, hallå, hallå. Ville Virtanen, skådespelare i filmen. Välkomna ni också. Tack. Ja, solen går aldrig ner. Alltså det, om man direkt översätter den finska titeln så blir det dag utan natt. Och det kan ju låta, jag menar, det finns ju turister som kommer till det här landet för att uppleva det där. Men det behöver inte bara vara rakt igenom positivt. Nej, det vill du ta fasta på det lite grann. Att det, jag är själv uppvuxen i de där breddgraderna kring polcirkeln när vid den här tiden solen aldrig går ner. Och det kan vara allt annat än angenämt ibland. Ibland finns det någonting betryggande med att dygnet är indelat i en dag och en natt och har ett naturligt slut. Men när dagen bara fortsätter dygnet runt så kan det vara lite jobbigt ibland. Mm. Bianca, din karaktär, det är en tuff tjej. Alltså hon är ute och tävlar, kör skoter både på land och vatten. Ja. Och vinner allt. Ja. Och det är lite grann det som är problemet. Ja. Det är berätta. Nej, men det var väldigt spännande att spela någon som, eller vi pratade om det, så här, vad är problemet? För det är ju alltid det man ska så här, ge sig an på sin karaktär. Liksom. Mål, hinder. Men om det inte finns ett hinder, och det är lite som den här dagen, att det bara så här, nej men det är bara solsken, allt går jättebra. Och att det då är det i sig själv som är det svåra. Liksom. Mm. Så att man börjar skapa det för sig själv egentligen. Och så är det flera klipp, det är dels de här tävlingarna då, och sen, men sen är det liksom resan därifrån med, är det flickvännen som sitter bredvid? Ja, det får man nog tolka själv, tänker jag. Okej, okay, jag tolkade det så, för jag tyckte det var trevligt. Är det i och för sig, de skulle behöva kanske lite terapi, för att där sitter då personen bredvid då, liksom, och håller i bucklan som du då har vunnit. Exakt. Men du är ju inte glad alls. Nej, men jag och då den andra skådespelerskan pratade om det. Och sen så började vi också prata om att vi kanske inte skulle prata så mycket om vår relation. Att vi kanske tänker att det är två helt olika saker för oss båda två också. Ja. Den klassiska författarhustrun kanske. Okej. Och sen att spela på finska. Jag menar, du kommer ju från en finsk familj. Så. Gulla! Ja, och hur var det då? Det var asroligt och utmanande. Och att jag märkte att det tog längre tid att läsa manus, men mycket snabbare att lära sig texten. Aha. Så det var lite spännande. Okej. Ville Virtanen, du spelar ju oftast på finska. Ja, det gör jag mest. Alltså, jag var jätteimponerad på din finska. Alltså, du har pratat hemma. Du har gjort det. Ja, mina föräldrar har alltid skällt ut mig på finska så att grannarna inte ska förstå vad de säger. Men det sätter sig väldigt djupt.
Men Ville, din karaktär, alltså jag blir inte riktigt klok på honom. Är det någon sorts Kristusgestalt eller? Man kan inte, alltså det är den där problematiken han har framför sig. Alltså han kör sista gången den där långtradaren, den där lastbilen, och ska sluta jobba. Och har varit jättejobborienterad hela sitt liv. Och sen har haft olika förhållanden på olika ställen av den där samma roten han kör. Och nu är det slut med det, och sen måste han börja tänka på livet. Alltså, att vad innebär det? Och vad är viktigt? Och då hamnar han med dessa frågor. Men den där Kristuskaraktären, det är en intressant synvinkel. Alltså. Tack om jag fick fram sånt. Det visste jag inte. Jonas, du kanske vill kommentera min tolkning där. Kristus gestalt. Nej, men det går väl att göra. Främst var det väl Johannes Döparen som ju på något sätt föregår Kristus med 6 månader just kring. För att det är ju midsommar på finska heter ju just Johannes. Exakt. Det är ju lite tydligare där just att vi i Sverige har ju lite grann tappat bort Johannes Döparen kring midsommar. Så det är där han hittar någon slags identifikation angående skuld och förlåtelse typ. Mm. Men ytterligare till sist ett förtydligande. Du talar inte finska. Nej, jag gör inte det. Och varför gör du då en film på finska? Ja, säg det. Nej, men det är ju att jag har börjat göra de här filmerna på minoritetsspråk som jag tycker har varit så roligt. Så det har lite grann lagt sig som ett pärlband bara att göra det. Och ja, men jag tycker det är jättekul. Tack så mycket. Tack så mycket.